Hon har hittills levt ett liv i skymundan men nu har Michael Jacksons dotter Paris tagit steget in i rampljuset. 18-åringen satsar på en karriär som både modell och skådespelare. Och Nu gör hon också sin första stora intervju Det med tidningen Rolling Stone. Där ger Paris Jackson svar på frågan som många undrat över om popkungen faktiskt är hennes biologiska pappa. Dottern tvivlar inte en sekund på att så är fallet. Hon säger också till tidningen att hon ser sig själv som afroamerikan och berättar att hennes pappa uppmuntrar henne att vara stolt över sina rötter. Men den aspirerande skådespelerskan medger också att hon har ljushy och ett västerländskt utseende, kanske framförallt efter att hon färgade håret blont. Paris Jackson pratar även om sin mamma Debbie Rose som hon till en början inte hade någon kontakt med. Idag har de en bra relation och den senaste tiden har dottern aktivt stöttat sin mamma i hennes kamp mot cancern.